Välkommen till Livet i skyggan. I kvällens episode har vi med oss två artister från Sverige som har låtit sig intervjua av oss i KRN för att fortälla lite om deras historia. Jag pratar om guttene bak låten Jobba. Den svenska hiphopduon slog igenom en braksuccess. Men successen var kortvarig. Guttene drev otroligt mycket på drag, ja. De var headlines överallt och ingen av headlinesen var positiv för att se den milt. Vad var det egentligen som skedde, gutta? Pröva att fortälla vad som skedde. Det som fucking hände var att vi lagde en musikvideo. Och i den musikvideon så kom vi till att göra grina. Vi kom till att göra grina, det var en liten kuk. Och alla dessa grabbarna med liten tänk. Oj, nej, halsika. Alltså, vi kan allesammans förstå, allihopa, att det svenska folk inte är så tillgivande när det kommer till att gå in för normen och göra grin av den ena ting eller den andra. Förlåt. Jag märker att det är otroligt vanskligt för mig att inte följa med dessa guttene. Alltså, detta går ett hårt ut och var narkointakterna, rammes, plåtintakterna. Jag har lyst att stryka dock på kinen, kyssa dock på munnen och slicka lite på tärna. Du vet bara, kosa med dock. Så hela fucking Sverige blir jätteärg. För det är inte fucking politiskt korrekt. Och det förstår jag. Ja, för är man inte politiskt korrekt i Sverige så är det raka vägen ut. Guttene kläckade en masterplan för att be det svenska folk om tillgivelse. De bad Sverige om att skriva en låt till dig. Och vinnaren av konkurrensen ville havna på den nästa albumet deras. Vinnaren av konkurrensen är Solfrid på 6 år med sången Om sommaren plockar jag blommor. Om sommaren kommer solen fram. Om sommaren plockar jag blommorna. Om sommaren kommer solen fram. Fantastiskt, men vi gick faktiskt för vår egen låt. Nej, det gick som dock och skönar för sin egen låt. Kan gidder att gå för en sån lame-ass barnesång? Fucking nej, betyder nej. Nej betyder nej var navnet på den nya låten alltså. Och här har vi ett litet utdrag. Och jag vet hur jag kan bli. Nej betyder nej. Jag kommer aldrig våga pressa på dig om du säger ja. Har jag pen och papper redo till dig. Samtycke, kontrakt, så klart. Så klart. Så klart. En massa rörande drit jag inte har hört. Vad är inspiration till det här? Alltså det är bara en true G som Westlife. Westlife, jag fucking gillar Westlife. Men för mig är faktiskt Celine Dion. Det betyder jättemycket för mig. Oh, min uppväxt som person och individ. Och med att forma mig. Ja, min favorit och mitt största ikon någonsin är det faktiskt var... George Martin. Ja, precis. Fucking George Martin. Då må jag faktiskt bara säga tack och gör. Det var en fantastisk upplevelse att möta dig. Här ser vi guttene ta en akte. Oj, det var rätt för. Men guttene tar hänsyn. De tar avsked på akte coronavis. Det är viktigt att ta hänsyn i dessa tider. Men oavsett, check ut sången deras. Nej betyder nej, den ligger ute på Spotify. Det är bara att söka den upp. Den ligger på Facebooken. Peace out. Bara ett ögonblick. Jag beklagar det, jag måste kasta katten ut av vinduet.